Ett år senare är vi äntligen igång med avsnitt 2. Vänta. Jag fick ett samtal från Rami. Hallå? Ja, bror. Vet podden? Ja. Ett år senare. Bror, vad väntar ni på? Starta podcasten. Folket har väntat. Kör bara. Arrows running up. Ett år senare, efter att ha släppt första avsnittet, så är vi tillbaka med avsnitt 2. Nästan alltså, det har gått, vad är det? Vi spelade in innan nyår. Tanken är att podcasten ska ha ett avsnitt ett år senare efter det senaste avsnittet. Varje avsnitt får ni ett år senare. Skojar du eller? Nej, skämt sido. Vi är igång med avsnitt 2. Jag har sett fram emot detta. Nyår har hänt, vad har hänt mer? Vi har varit sjuka, det har hänt massa sen senast. Och ni har tjatat på avsnitt 2 ganska mycket nu. Vilket vi uppskattar. Bro, som de har tjötat på avsnitt 2. Som de har tjötat. Responsen man får efter att, eftersom framförallt Rami då, men också jag har under perioder släppt YouTube-avsnitt och content där, så får man alltid feedback där folk vill ha mer. Och sen pratar vi om, eftersom Rami och jag är, jag höll på att säga, är aktiva på plattformen Twitch. Jätteaktiva! Wow. Men under föregående tidigare år så har vi varit aktiva på Twitch där. Och det har alltid varit, när kommer nästa, när är du live igen? Det här var något helt annat, bror. Mm. Varje dag, och jag pratar om sms, insta, twitter, snap, discord, twitch DM. Twitch, har du varit så mycket förlåt, för Twitch DM i Twitch. Ja, du whisper menar du? Jag kunde säga Whisper, eller Whisper. Jag har varit elbombad alltså. Ja, det, oj, vi vad uppskattar folk har skrivit. Ja, den är sjuk faktiskt. Jag har fått jättemycket. Jag har inte fått så lika mycket som du snackar. Inte fått? Nej, inte wow, på alla. Jo, jag har fått mycket. Såhär, mina jag har streamat 2 gånger sen kanske. Jag tror det har varit senast. Live 2 gånger, tack gud för det. Och de gångerna har jag faktiskt fått jättemycket kommentarer om det. Jag har fått DMs på Instagram och på Twitter tror jag. Mm. Men jag har fått såhär Discord. Så, jo, Discord. Jag har blivit bombad några gånger. Den är skum, bro. Jag har blivit bombad. Ja, den är sjuk. Folk älskade avsnittet. Fan vad tunga ni är ändå. Och vet du vad jag också gillar? Att folk verkligen har varit uppriktiga. För att man känner verkligen skillnad allihopa på när man får feedback från någonting man gör. Vad som är, bro, du är bra, du gör det. Jag har fått konstruktiv kritik. Mm. Och jag har fått också någon som kanske, en och annan som kanske tyckte att avsnittet var kanske inte det bästa de har hört, så men det är bara i början så här, Armin, ni blir bättre på det kommer. Jag uppskattar det rakt av, för jag svär, det här är verkligen vad vi vill göra. Mm. Ja, med tanke på att vi inte är aktiva på Twitch som vi bland annat nämnde, det är ju den. Det här är verkligen någonting vi vill göra, jag svär på allt. Det har varit så roligt att spela in det där första avsnittet. Och när vi ändå har snackat om någon som har frågat, när kommer nästa avsnitt? Varan har varit på mig som en, jag vet inte vad. Säg alltså. Jag svär. Han. Jag vet, han lallar mycket om också. När är det nästa avsnitt? När ska jag spela in då? Bror, här har tjatat med hål i mitt huvud. Alltså, shoutout Baran. Tunga Baran. Baran kommer nämnas ett par gånger. Ja, jo, 100%. 100%. Men i alla fall, och Brandon vill också vara med. Alltså? Han vill gästa podden. Ja, men han ska vara vår första gäst. Det sa vi ju när vi hade. Han bara, jag är ledig imorgon, jag kommer. Till idag. Ah. Jag bara, kanske inte avsnitt 2, lite längre fram. Kanske avsnitt 3 i så fall. Ja, jag älskar det där. Nej, men. Ja, det är i alla fall det. Och vad var det jag skulle snacka om? Jag skulle berätta någonting. Ja, skit i det. Du kommer säkert på det. Du kom på det. Jag vill börja med, frågan är nu, beroende på vår hälsa naturligtvis, med tanke på att man blir sjuk. Det var exakt men det veckans shoutout, eller dagens shoutout, beroende på vad vi kommer att kalla det. Avsnittet shoutout. Vem vill du ge din shoutout till det här avsnittet? Ja, vi ska ett varje avsnitt. Ja, jag svär. Det kan vara allt från seriöst till lall också. Vet du vad? Nej, Danny Aarons. Uff. Danny Aarons vill jag ge mig en shoutout till. Berätta för någon som inte vet vem Danny Aarons är och Danny vad du har för relation till honom. Jag kommer berätta varför jag vill ge mig en shoutout till honom. Men han är en engelsk YouTuber streamer. Mm. Han har varit aktiv ganska länge nu med detta. Stora namn. Jävligt stora namn. Nej, men vet du, jag har jobbat med honom sedan 2021. Så nu i 3 år snart. Mm. Jag tror det har gått 3 år. Det blir tredje året, ja. Han har ändrat mitt liv jävligt mycket. Alltså. Mm. Tunga han. Men jag vill ge en stor shoutout till honom eftersom att han är en FIFA-streamer, FIFA-youtuber. Men han har börjat också utveckla sitt content med annat. Ja, han gör annat. På sin main-kanal och han gästar mycket Sidemen och dem. Nej, men jag vill bara ge en shoutout till honom för att jag har varit med honom sedan dag ett. Mm. Där han hade typ 1000 subs på YouTube. Mm. Tiden. Nu har han, snart 2 miljoner. Så. Det är helt sinnessjukt. Men jag vill ge en shoutout till honom för att se den här, hur han har, du vet, bara utvecklingskurvan, gått uppåt. Ja. Exakt, utvecklingskurvan.
och bara varit med och få en, var en del av den. Det har varit jävligt blessings alltså. Och jag är tyvärr stolt över. Jag skrev till honom. Jag är tyvärr stolt över det. Jag är tyvärr glad att det som händer händer. Och bara fortsätta göra din grej. Så jag tänkt. Inte för att han kommer se det här nu. För att han gett svenska. Nej. Men ja, det är min dagens shoutout till i alla fall. Det kommer komma avsnitt naturligtvis där vi pratar om. Och jag verkligen vill höra Ramis historia om hur allt med det som han jobbar med. Eftersom, om ni inte vet så får ni gå tillbaka till avsnitt 1 och lyssna på vad han arbetar med. Ja, men vi hur, hela, här också, hur hela historien började med videoredigering. Ja, vi kanske vill ta upp det nu. Men vi nej, nej, vi tar det senare. Det var det jag skulle säga. Vi tar det vid ett senare tillfälle. Det jag längtar till att du berättar hela historien om hur det började. Jag menar, jag minns väl att du hade något vanligt jobb där du arbetade 5 på morgonen någonting och delade ut. Vet du vad, vi kan ta upp det nu. Okej, okay, jalla. Eller jag vet kanske inte vill säga vilket jobb det är. Min farsa jobbade där. Okej. Ja, nej, nej. Så då, så. Kan, då kommer de veta. Vad det blev HSS och sånt. Det blev så här, nej, men det var ett jobb jag jobbade på, ja. Tidigt på morgonerna, där det är ja, onormala arbetstid. Jag jobbade 13 timmar. En hel månad på det jobbet. 13 timmar. Vilket är normalt för folk. Fan vad tunga ni är, som ni som gör det. Men jag var deprimerad. Jag klarade inte av det. Jag märkte hur mycket jag hatade det där. Nej, och jag var snickare också innan. Jag höll på med snickeri. Med bättre pluggade. Och sen när jag... bättre när jag skulle ta av studenten, jag bara nej. Nej, jag fattar det. Men bättre, nej, jag kan inte göra sånt jobb. Jag har försökt, det är inte min grej och jag kan verkligen inte. Vi kommer komma in jag blev jättedeprimerad, du kan fråga Baron Brandon. För de vet, de känner mig in och ut. Den tiden jag var, du vet depression, jag tror jag var deprimerad. Alltså, varje gång de snackar, Harami, vad hände? Det var länge sedan. Ja bror, hon var bra. Ja. Jag var så här, kritiskt bra, jag var, det var knastid av det. Men ja, fan vad jag är jävligt bättre bläst i alla fall. Tack för det. Och vi kommer komma till ett senare avsnitt där Rami pratar om videoregering och hela den resan började med framförallt de människorna han är involverad och jobbar med. Min dagens shoutout. Ja, din dagens shoutout. Det går till, jag har två faktiskt. Den ena går till min syster Anja. Shoutout Anja. Shoutout syster. Som är mitt nummer ett fan, tror jag faktiskt. Det är väl Rebecca egentligen. Fan vad tung hon är. Det är väl Rebecca, men min syster är alltid där. Och I love you. Så jag ska bara sätta på större. Ja, fortsätt. Andra shoutouten. Det går till dagens datum faktiskt. 17 januari 2004 föddes en liten kille någonstans. FCB John har faktiskt sin födelsedag idag. Så att... vänta. Jonne! Grattis, jag hoppas den applåderar. Jonne! Tryckte jag rätt knapp nu? Fete! Ha? Jag tror inte jag trycker på rätt knapp. Jag tror den gula är applåder. Någon av dem två. Men bror, man hörde det tvärn. Och jag tänkte, vet du vad? Ja, jag vet. Jag vet. Nu är det klapp. Grattis, Jonne! Jonne! John fyller år. Han är... han lärde vi känna på streamingplattformen Twitch. Som en av våra moderatorer. Det här kommer jag ta med mig från avsnittet. Det är att... och jag älskade att du avbröt mig flera gånger. Bara, du måste berätta. Fan vad jag tror att folk hänger med där ute, bror. Vad menar du? Att jag vet vad en mod är. Att folk ska veta vad en mod är. Aha, ja, för jag tänker att jag måste många... verkligen förklara. Exakt. Ja, bror. För det finns många som inte, de följer inte på Twitch. De vet inte. Det är så många som jag känner som har lyssnat på avsnittet. Som bara, varför utbildar du oss inte? Varför säger du inte till? Och jag svär, jag ska ta till mig det galet. Så John är en moderator. En moderator kan vem som helst vara som vi förlitar oss på. Som ska ha koll på våra chatter eftersom det är där all kontakt med folket sker. Och i chatten allihopa så tar moderatorerna hand om vad folk skriver och inte. De kan banna människor som inte uppträder bra i chatterna eller skicka dem på en liten timeout och så vidare. De städar och håller rent i chatten helt enkelt så att vi kan göra det vi ska göra. Så John fyller år idag. Shout out till dig. Grattis. Och Frankie de Jong forever. På tal om Frankie de Jong. Han kommer bli jättearg över det. På tal om Frankie de Jong nu. Vad hände? 4-1. Det var 4-1 va? Vi borde ha en soundpad för det. Jag sa till honom vi ska fan prata med en klassiko. Hans reaktion som han gav mig när jag sa en klassiko. Jag trodde han ville gråta. Alltså. Så, eller slå mig typ en örfil. Bro, jag håller på ÖIS. Och jag håller på ÖIS och Miami Heat. Och jag är BK Häcken-fan sen dag ett. Mashallah. vad sen, fan, helt ärligt, vad fan dag hände? Noll, mannen. Ha? Vad hände? Vinny blev... Su! Blev Ronaldo, Prime Ronaldo. What the fuck? Vad hände? Det finns lyssnare här som tittare och lyssnare som
inte tycker om fotboll. Vi kan bara varna att det kommer bli en hel del fotboll. Det kommer vara mycket fotboll, det kommer blandat. Vi bara varna redan där för allmänheten där ute som inte är fotbollsintresserade. Och ni får bara hänga med, så är det. Barça Real. Det som hände var 4-1. Att det var en supercupfinal i söndags mellan Barcelona och Real Madrid. Som numera sedan 2019 någonting spelas i Saudiarabien. På grund av varför? För att Spanska Ligaförbundet är en pengakåt organisation och behöver pengar. Och därav har de sålt rättigheterna till Spanska Supercupen att inte genomföra. Men är det bara finalen då? Nej, de har gjort formatet. Supercupen är inte två lag längre. Fyra lag. Så det är ligamästaren, cupmästaren, liga tvåa och cup tvåa som möts i två semifinaler som blir en final. Tre matcher istället för en. Tre matcher. Så två matcher mer. Det är samma sak som de vill göra i Champions League nu. Och det ska naturligtvis spelas i Saudiarabien allihopa. Som nu börjar bli fotbollens metropol där borta. Och då är det det här med oljepengar, arabpengar som det kallas då i folkmun. Att Svenska Ligaförbundet ska tjäna ännu mer cash på det helt enkelt. Det är ju den. Och det som hände var att... alltså man kan ju alltid prata om skador och form och så här. Men Barca ville ställa sig jättehögt med backlinjen. Eftersom de tänkte att Real har ju ingen en ren forward. De har ingen nia. Eller hur? För Karim Benzema är ju inte kvar. Och José Lu är ju bara en inhoppare. Så det finns ingen nia i truppen. De har vi kommer stå de högt värst... mot dem här. De har Rodrigo med 99 pay. De kommer med 99 pay, bro. De kommer inte kunna involvera Vinicius eller Rodrigo på det sättet. Så vi pressar dem och ställer oss högt med backlinjen. Vad Real gjorde var att de la in bollar bakom den backlinjen helt enkelt. Det är exakt så Real vill spela. Ja, en missbedömning. Sen är det så här. Barca kommer ändå tillbaka i första halvlek. De gör en reducering av Robert Lewandowski som gjorde mål. Ja, det, var det kom en straffsituation som jag håller med om är lite tveksam. Jag köper inte att folk jämför ligaklassiker som spelades den 28 oktober i höstas. Där Araujo hade en hel arm över sig när han skulle nicka en boll men fick inte straff mot sig. Jag köper inte att man jämför det där för det där är en helt annan match. Ja, det är samma situation typ. En arm uppe eller arm uppe, neddragen. Men... så är det allihopa. Om Vinicius känner att någon drar honom så vill han förstärka det genom att lägga sig 100%. Och få den fördelen. Jag tyckte också det var lite överdrivet. Men jag förstår varför folk tycker att det är straff. Det är ju den. Är och du vet själv, kolla här. Jag har ju sedan sommaren 2022 varit live på TikTok framförallt och skaffat mig en följarbas där jag live efter Barsas matcher, innan och efter oftast när jag pallar. Numera. Förra året var att jag var live varje omgång, men nu går det inte, jag får inte ihop det med tid. Där säger jag alltid, ibland har man domarna med sig, ibland har man domarna mot sig. Om folk kallar det feg, fine, kalla mig feg, jag bryr mig inte, men det är så jag ser det, bror. Det är så för att man kan inte påverka domarna, bror. Jag är så trött på de här gamla El Clasicona. Inte de här Pep Guardiola mot Mourinho El Clasicona där det var fight och blod. Det där vill vi ha för det är underhållning. Jag är så trött på den här omringa domaren och gör det där tramset. Mannen, han har redan dömt. I vilken värld har vi sett en domare någonsin bara vet du vad Sergio Busquets? Du var helt rätt. Gå tillbaka och ändra. Vad är det, mannen? Nej, jag har aldrig fattat det där. Trött när han gjort sitt beslut, han gjort den. Ja. Men gamla tiderna. Jo. Det finns inget bättre. I hur man ville vinna till varje pris och rivalitet mellan klubbarna och Spanien mot Katalonien. Och det här kan jag prata om 100 år i den här podden. Jag kan prata om det där i 100 år. Det där vill jag ha. Jag vill inte ha det här omringa domarna-grejen, mannen. Det är så tröttsamt det. Och så börjar alla, titta det är straff där. Ja, det är därför vi förlorar, mannen. Till att börja med, Barca ligger efter i ligan med x antal poäng. Jag tror vi är 6 eller 7 poäng bakom Real Madrid blir det väl nu eftersom Girona tappar. Mm. Eller tvärtom, jag tror Girona är före dem. Real är mindre. Ja. Är de? För Real är mindre spelare, tror jag. Jag minns inte, jag har inte kollat ligatabellen. Vi har ju tappat massa kryss som kunde ha varit vinster på grund av det som hade kunnat vara en straff. Men bror, bara för att det där är en straff betyder inte att den går in i mål. Det är den folk tror att vi skulle ha straff. Typ som att den ändå skulle gått in. Du vet ju inte. Sant, jag håller med. Det är ju inte en situation där du blir klippt i straffområdet men du passar den vidare till någon som är onside, lägger in den i öppet mål. För det där är ju mål då. Där vet du att det är mål. En straff, mål, du vet ju inte om den går in. Folk ska alltid överdriva. Det provocerar mig tvär mycket, bror. Men också, hur många... Jag tror varje klass som någonsin har varit, alltid varit efter domarna. Har du någonsin kollat på en El Clasico, matchen är slutad och det var okej, det var fair enough? Ja. Vilken är det? 29 november 2010. Barsas födelsedag. 5-0. 5-0. 5-0. Men det där är en annan sak. Iturralde González dömde den matchen. Det enda som diskuterades var
Exakt, det är Manita-matchen som det kallas. Manita, mano, hand. Det är när Ricardo Carvalho har armen uppe mot Messi när Messi, han har, de har knuffat ner varandra, eller Messi har försökt knuffa på han och åkt ner i backen. Sen ska han upp, så fastnar han, jag gör citattecken nu för er som lyssnar, fastnar han i Ricardo Carvalhos armbåge, och Barca-spelaren ville ha det till rött kort för armbågen, men det var det ju inte. Så i söndags, för att vi ska inte sitta och prata om Barca Real hela dagen, det ska vi göra vid andra tillfällen. Ingen bra prestation alls. Tyvärr, de kommer inte upp i nivå. Och alltså, jag, med tanke på dagens shoutout, FC Bayern, hade en diskussion med honom den kvällen på om Xavi är rätt tränare för Barca eller inte. Jag vet fortfarande inte, för att någonstans så har vi inte haft tillräckligt med pengar för att värva. Grejen dock är att det här är en bättre trupp än förra året. Det är det. Men jag ser inget Barca-DNA i hur vi spelar. Ja, en backup forward till Lewandowski hade behövt, men en defensiv... Vi har inte ersatt Sergio Busquets. Nej. Och den är jävligt svår att ersätta. Bror, han är den han är, även om han kom till åldern. Men man såg under föregående år att det fanns en defensiv mittfältare på plats. Men jag tror också att ni måste ge Xavi tid. Alltså. Tyvärr. Alltså. Jag vet, vissa det är många inte... som får, många får panik. Jag vet, men grejen är så här, jag tänker Arteta-situationen också. Vi slutade 7-8. Det var Arteta out, glöm inte. Jag var den enda som sa, nej, jag vill att han stannar och ger honom tid. Mm. För Arteta är en klubblegend i Arsenal. Samma sak med Xavi. Mm. Båda hade inte värsta experience med att vara huvudtränare. Jo, okej. Okay. Xavi var tränare i vad var det? Qatar eller vad? Al-Sadd, ja. Alltså, ja. Mm. Och Arteta var under City, Pep. Under Pep. Och där lärde han sig ju ett och annat. Fattar du hur mycket man lär sig där, eller? Exakt, men Xavi har inte haft den. Nej. Men jag tänker också, han har ändå inte gjort det dåligt i Barca. Alltså, han har ändå vunnit ligan. Han vann väl ligan med honom, eller hur? Jag ska lägga till ett argument på den faktiskt, när vi pratar om Xavis tid i Barca. Han har inte haft en stor nummer 10 heller. Folk jämför Xavis nummer med, kolla, han är trötta dinosaurien Ronald Koeman hade bättre statistik än vad Xavi hade. Absolut. Det kanske är sant, för man kan ju inte... Om man du kan har Messi denna... i din klubb, vad tror... Kom precis. Igen. Man du, kan inte... ha sämre, du kan inte ha sämre, eller bättre... stats än vad man kan inte denia facts, det går ju inte, eller stats, men stats är ju där. Bror, 2019, Messi hade Barca på sin rygg och på sitt huvud. Bror, kom igen. Man kan inte ens jämföra det där, sorry. Så att någonstans, sett med Messi i det laget, så hade du fått se statsmässigt vad som hade kunnat hända. Det är ju den, bror. Men jag tycker att när vi pratar om Xavi-situationen, jag vill ändå se Barca DNA till huvudspelare, bror. Och jag tycker inte jag ser det, bror. Mm. Jag tycker inte det. Jag tycker inte man är så dominant med boll. Som Arteta första två säsongerna. Jag såg inte så mycket alls, men jag såg började se med tiden sen. Okay. Ja, och framförallt förra säsongen. Bro. Speciellt förra säsongen där han gick bara loss. Mm. För jag tror också han lärde känna sina spelare ordentligt. Ja. Och fick värva in dem han ville ha. Precis. Förstår du? Han rensade sin klubb. Han rensade Arsenal och tog in de spelarna han ville ha in. Och mycket unga spelare också. Mm. Sen... Det som händer. Bro, vi får se. Alltså, någonstans ge tid. Jag hör dig, bror. Jag kan inte säga emot det där. För att vem vet i framtiden vad som kan hända. Vi kan inte se in, men jag hör också de som vill ha Xavi out, bror. Mm. Och han har sagt så här senast idag. Om vi misslyckas med vad som är våra målsättningar den här säsongen, så lämnar jag för Barca klubben i mitt hjärta. Jag vägrar skada klubben i mitt hjärta genom att vara kvar när jag kanske inte behövs, bror. Jag hör honom. Men alltså... Räcker du ge en tränare? Hur länge har han varit där? 2-3 år? Han kom in december 2021, måste han väl ha gjort. Han Messi vann lämnade och Koeman hade väl... Så vänta, han vann ligan en. Han vann en liga. Han har vunnit ligan, och Supercupen. Och han kom tvåa förra året. I vadå? När Real vann. Nej, vi vann ligan förra året. Nej, jag tänkte... Oh, just det, vänta, det vi vann ligan förra året. Vänta, vi vann det året innan då? Cupfinalen. Det året innan. Oh, tvåa, bror. Det var ju kaos ju. Vi låg i mitten, mannen. Och vi löste kämpa. Vi gick ju om sen. Kom vi tvåa. Innan den senaste, när ni vann ligan. Mm. Innan, det är hans första. Han kom in i december, sista november. Jag vet inte exakt allihopa, men någonstans slutet på november tror jag han kom in. Det var så, ja. 2021. Så jag satt i köket. Ni kom tvåa och sen etta. Jag satt i köket tiden var det. När jag satt i köket och streamade. När jag hade min dator i köket. Jag vet inte varför jag tänkte att han redan varit i Barca 3 år där. Mm, jag vet, bro, men det är, ja, jo, det har känts som en evighet. Det är det. Jag vill se ett Barca DNA i sättet hur vi spelar, bror. Jag vill se det, bror. Och jag tycker inte att jag gör det. Och samtidigt, det finns
Det finns ett problem allihopa, det är den här balansgången med vad är vårt sätt att spela, men vad är också vad vi vill åstadkomma resultatmässigt, bror. Det måste klaffa ihop, bror. Och någonstans tar jag hellre 1-0, 1-0, 1-0 som förra säsongen. Det kanske jag gör, bror, med tanke på de spelarna vi har. Men här är grejen, bror. Och det här jag inte kan förlåta dem. Och varken han eller spelarna, någon av dem kommer fria ifrån den här. 26 nollor av 38 i ligan förra säsongen. Ter Stegen. Alltså jo, men det fanns ett kollektivt försvarsspel. Defensiv mittfältare som inte finns idag till exempel. Det är ju den. De förlitade sig på att Oriol Romeo skulle vara bättre. Och det var han inte. Han blev Southampton. Nej, vänta. Var det Southampton han var bra i? Vem? En period. Oriol Romeo, defmitten. Aha, oh my god. Vad gör han där ens? Helt ärligt. Vet du, större... Om jag, han är fucking... Jag vill bara släppa till hans huvud varje gång jag ser hans fucking... Damn, man. Vad gör... Han är där för att han är fostrad i klubben. Jag tycker det är disrespect till honom där. Jag alltså, tycker du det? Ja, imagine att lämna Girona och sen blir Girona det de blir. Vilket han gjorde. Mm. I söndags ingen bra match alls. Och, i alla fall. Jag känner att det blir lite deppigt här när han snackar om Barca och lite för mycket aggressionsproblem här. Jag är lugn, bro. Nej, jag vet. Nej, men låt oss gå vidare från fotbollssnacket just nu. Vi kommer säkert komma tillbaka till detta. Men nyår. Hur är det under nyår? Det var ditt nyår. Bästa nyåret i mitt liv. Det är så. Fan, vad kul. Hemma och jag gjorde ingenting. Jag var hemma med Arian och Rebecca. Mm. Och vi lagade mat. Och vi kollade på tv. Och vi spelade spel. Ja, fett. Ja. Och vi var bara hemma i Åby så som det ska vara. Och han bajsade ner sig av alla de här raketerna. Standard, för han är miss. Och det är så det ska vara. För det där är min barndom, bro. Vilka fester och sånt där. Nyår hemma i Åby. Med mina föräldrar och deras vänner. Och deras barn naturligtvis då. De jag växte upp med, barndomsvänner och det. Hemma i Åby. Det är så vi alltid har firat. Förutom att... Då hade vi ju smällare och sånt som vi köpte, eller förlåt, som våra föräldrar köpte till oss, som vi smällde med säkerhet allihopa. Och då är det också tider som inte är 2023-2024, det vill säga hunddebatten kring nyår, bro, den är med, ja, eftersom du ändå har haft hundar runt omkring dig, vi vet ju hur husdjur är runt det, då det fanns ju inget sånt, bro, och där ska vi också prata om vid senare tillfällen, hur livet och samhället var då jämfört med idag, bror, jag har så mycket att dela med mig av det här. Alltså, vet du vad? Jag vill snacka om det här. Låt mig bara berätta vad jag gjorde på nyår. Nu snackar jag som att... Men i alla fall, jag vill komma fram till raketerna och sånt. För jag har roliga historier att berätta. Nyår. Vad gjorde jag på nyår? Baran var här. Han var ju här, ja. En vän som heter Pettan var här också. Mm. Sen, och jag har några vänner som jag brukar umgås med. Här i Göteborg, såklart. Så... De känner inte varandra. Mina två olika vänskapskretsar. Ja, så jag bara länkade upp allihopa tillsammans. Och vi hade jävligt kul faktiskt. De kom överens bra och vi satt och chillade. Och... Ni var här eller? Nej, vänta, vi var hos en vän. I stan, han bodde nära i stan. Så träffade Omar där den kvällen också. Nej, men vi hade kul alltså. Chillade, snackade. Skitkul faktiskt. Och sen gick vi ut efter någon slag, innan någon slaget där vid stan. Han bor ju i stan, han killen. Nej, men det var ändå nice. På tal om raketer. Det var jävligt länge sedan jag smällde raketer nu. När jag gjorde det ganska mycket när jag var yngre. Speciellt när man kommer från Tynnered. Så blir det mycket sånt. Och brevlådor. Och... Brevlådor, bussar. Jag ska komma in i det. Det här är en historia jag aldrig berättat, tror jag. Jag kommer komma till den snart, i alla fall. Men det är mycket så här. Du vet hur det är när man är ung. Så här, raketer, det var mycket i skolan också. Varje nyår när jag var yngre så var det att man sparade undan raketer. Va? Jag sparade undan raketer till skolan eller dagar efter. Fattar du vad jag menar med mina vänner? Jag hörde. Mina vänner gjorde samma sak. Så vi hade ändå ganska mycket till slut. Vi spände några såklart under nyår och innan nyår. Och sen efter nyår, typ, när skolan började igen. Mm. Den började inte 1 januari, den började mot senare. Mm. Typ en vecka in eller något. Mm. Så hade vi alltid raketer med oss i skolan. Och vad gjorde vi med dem? Vi ville ju busa liksom. Jag gick i 7:an, 8:an och 9:an där någonstans. Vi hade alltid med oss raketer och då smällde vi dem i skolan, i klassrum. Riktiga svartskallar var vi. Men det var inte så mycket svenskar i min klass. Men i klassrummen? I klassrummen. Tänk dig, de standard. Men inga airbombs då? Nej, såklart inte. Airbombs, era svartskallar, mannen. Standard för ända, ha? Standard för ändå, Tynnered, kära Tynnered. Och Poltorget. Exakt. Nej, men vet du,
Vi var, hur många var? Vi var typ 3 svartskallar i klassen. Resten var svenskar. Den tiden, den skolan var bara svenska typ. Mm. Så det var mycket så här. Det var bara vi 3, fattar du? Som alltid tände dem och bara kastade dem i olika klassrum. Vi kunde öppna ett klassrum och kasta in dem typ. Nej, vi var igen där. Gör inte det där. Det var kul, men det var inte kul. För jag kommer komma till varför det inte var kul. Mm. Samma sak när vi var på väg till träningen och sånt. Mm. För jag spelade IFS där den tiden. Mm. Och då var hela alla underrättsplan. Ja, underrättsplan. Alla var svartskallar. Mm. Kanske hade 2-3 svenskar i den klubben. Mm. När vi går ut från bussen, vi kastar smällar sådana små i bussen och springer standard iväg. Och alla på bussen vet att det är ni också. Och alla vet att det är vi. Här kommer en dag efter skolan. Mm. Nu har vi smält de här små smällarna överallt. Mm. Det börjar bli tråkigt nu. Mm. Min vän, han hämtade en riktig raket. Alltså ISIS-medlems bazooka typ. Han hämtade den är så här stor. Okay? Mm. Han kommer till mig. Han visar mig den. Jag bara, vi ska köra. Så den är riktiga King Kong-paketet? Nej, inte King Kong-paketet. Den är typ som... Den här fast gånger 2. Så en riktigt stor. En var det en sån med en hatt där uppe? Jag kommer inte ihåg den. Den såg ut där längst upp. Men okay. den är ganska avlång och rund. Jag måste. Så den här... Jag bara, nu snackar vi alltså. Det är inte coolt. Vi trodde vi var tvärcoola. Alltså. Mm. Vi fick konsekvenser absolut. Man kommer inte undan med allt hela tiden. Fan det, man. Vi tar den här. Okej, den här raketen. Jag bara, jag vill, säger jag. Jag vill vara cool typ, tror jag. Jag vet fan vad jag tänkte. Så jag håller i den. Jag tänker, nu ska vi köra. Vad ska vi smälla med den? Vi börjar planera. Bussen. När vi går av bussen, vi kastar den där in och vi springer från bussen. För vi har gjort det flera gånger under träningarna. Den här bussen, efter skolan, den är tvärfull. Alltså den är... vi var tvungna att stå upp så mycket folk det var i bussen. Mm, mm. Okay? Och alla är från skolan och den mot Frölundatorget. Mot Frölundatorget, mot Opaltorget. Mm, mm. Där. Buss 94 och sånt. Ja, Det var faktiskt 94. Ja. Så från Önnered, jag gick i Önneredskolan. Om någon av mina lärare ser detta så jag ber om ursäkt. Men i alla fall, den dagen, jag tar det och okej, nu kör vi alltså. Vi börjar planera hur vi ska göra. Vi går in i bussen. Folk i min klass börjar märka att vi börjar veta att folk vad vi ska göra. Och sånt. Mm, mm. Innan bussen, vi ska smälla den här. Vi börjar varna folk. Gå ut från bussen. Det här är sista gången jag säger det. Sen det blir neuros, det blir fyrverkeri. Vill jag berätta? Skitsamma i alla fall. Jag har ändå börjat detta. Jalla, kör! Vi kommer in i bussen. Den börjar åka. Jag börjar bli nervös. Det finns kameror i bussarna. Mm. Vi är hjärndöda. Vi tänkte inte på det. Vi tänkte att inget kommer hända. Vi hade på oss luva. Inget kommer hända. Vi har på oss luva och så här, du vet när man när det är vinter man har sån mask typ. Mm, mm, mm. Var det sån luva? Alla visste att det var vi. By the way. Varenda en på bussen visste att det var vi 3. Vi var 3 personer. Okay. Vi tänder. Nej, vi ska gå av nu. Jag fegar ur. Jag blir en pussy där. Mm. Jag bara, du får göra den. Så jag ger den till min vän. Mm. Han bara, ska jag ta? Jag bara, ta den. Jag står där. Jag går ut från bussen först av alla. Mm. Jag går ut från bussen. Och de går bakom mig, båda 2. En tänder den. Och den andra håller upp den. Och kastar in den i bussen. Han kastar in den i bussen. Och tänk dig, det är samma buss som åker till Näset. Mm. Så den här bussen är fortfarande full. Några personer har gått av i Opaltorget där vid Tynnered. Mm. Resten ska fortsätta mot Näset. Ja, såklart. Med Näsetbanan. Ja. Jag börjar springa direkt. Jag kutar direkt därifrån. Jag springer. Och jag märker att folk börjar springa också från vissa som ska lända. Mm. Jag hör BOOM! Mm. Och jag kollar bak. Se här. Jag väntar 5 sekunder. Jag kollar så. BOOM! Igen! Nej, fy fan. Du vet, det är en sån här, du vet, som åker upp i luften. Mm. Sen bombas en gång. Och sen en gång till. Mm. Sprängs en gång. Sen 2 gånger så här med färger. Jag kollar på bussen. Man kan inte se in ett skit i bussen. Det är fullt med rök i bussen. Och där jag tänkte, vad fan har vi gjort? Mm. Vi bara fortsätter springa. Vi sprang. Och du vet, mitt hjärta klappade. Jag bara, shit, tänk om någon har dött. Tänk om någon har skadat sig. Vi började tänka så här med varandra såklart. Vi tänkte inte helt klart. Nej, såklart. Annars hade ni inte gjort det. Exakt, men
Tänk att varenda person vet att det är vi som har gjort det här. Alla vet att det är vi. Vi är ändå, vi gick fram och sa till allihopa att vi skulle göra det. Men som tur så blev ingen skadad. Hämde därför det, ingen blev skadad. Det var en som fick ont i örat typ. Och det gick så här typ, hur säger man när det är rumors? Rykten. Rykten om att någon blev döv. I början av det. Och sen, du vet, mitt hjärta typ, alltså jag blev tvärrädd. Sen kom det ut att han bara hade ont i örat. Sen i alla fall, samma dag, vi går tillbaka där vid bussen, vi ska kolla, du vet, bussen har åkt, de har tagit bort bussen, de har, vet fan vad som har hänt med den. Alla har gått ut, vi kommer tillbaka efter typ en timme. Vi går tillbaka, okay, allt är borta, allt är lugnt. Vi går så här, vi ska gå, så ser vi polisen åker förbi. Polisen har varit där och kom, alltså de kollar ifall de ser någon. Så de ser oss tre. Vi ser de polisen, vi gick tillsammans. Jag säger till dem, ej grabbar, ska vi springa? Framför polisen, de åker som i bilen. De bara, är du dum i huvudet, idiot? De kommer märka att det är något fel ifall vi börjar springa. Okej, gå så normalt. Okej. Gå normalt, inget hände den dagen. Vi går till skolan dag, det var en fredag detta. Vi går dit på måndagen. På måndagen, vi kommer in, vi har så här... jag vet inte, jag pratar fett mycket. I alla fall, det är historia, bro, kör. Vi kommer in i klassrummet. Vi har sån här, det är inga riktiga lektion. Det är så här man pratar om vad man ska göra under veckan och sånt. Jag vet inte vad det heter. Mentors, exakt. Vi kommer in, det första vi ser brandmän där inne. De ska gå igenom en undervisning om raketer och brand och allt sånt här. Vi kommer in så här sent, alla, vi tre. Vi gick allt tillsammans, vi tre. Vi var bra vänner. Sätter oss, det fanns inte plats. Vi satt i varsitt hörn. Sätter oss. Så blir det, shit, något skumt är det här. De är i vårt klassrum. Sen, då börjar jag snacka. En jävel i vår klass som jag hatar. Jag hatade han. Vi bråkade vid slotts fett många gånger. Han var ny i klassen också. Han ställde sig upp i klassrummet. Ja, men jag vet vilka det är. Ska jag berätta vilka, kan jag berätta vilka det var? Och vi såg kolla på. Jag bara, den här jäveln, no way. Han ställde sig. Han hade en bollar nog att ställa sig upp mot tre svartskallar och säga, jag vet vilka det är. Ska jag berätta? Brankor bara, nej, du kan sätta dig där. Han satt sig ner. Lektionen är slut. Rektorn och de här kommer in. De bara, ni tre, följ med mig. Mig och mina två vänner. Jag tänker, vi går dit. Berätta. Vem har vi? Vad gör ni? Så här, och då fattar vi, okej. Okay, de har snitchat ner oss. Alla de har snitchat ner oss. Halva skolan har snitchat ner oss. Sen vi nekade det bara hela tiden. Sen de fattar ju, okej. Okay. Vi bara, okej, okay, de har kommit på oss. Det är ingenting vi kan säga. Det är som att det är som de här domarna, Barca går emot domarna. Eller det kommer inte ändra någonting. Ja, inshallah. Så basically det som hände, vi fick gå på möten och bla bla bla, sån här skit. Föräldrar. Allas föräldrar. Fick en prick. Prick. Prick fick vi. Ah, vilka grejer. Prick i registret, det gick ut prick, efter några månader. Men hur gamla var vi? Vi var kanske 14-15 den prick. Tiden. Ja. Fick en prick. En prick i registret. Ja, det var inte nice. Men ja. Prick. Så när det kommer till nyår och sånt. Det är inte coolt. För jag vet att det finns folk som fortfarande gör det. De här svartskallarna som kollar. Det finns mycket möjligt att det händer fortfarande. Så jag vill bara säga att det är inget coolt. Det är ingenting man vill göra. Det är någonting jag ångrar såklart. Men bra, jag ska vara helt ärlig. Och det är en läxa som vi har lärt oss från det. Jag tycker det har tonats ner galet. Alltså. Jag hör inte samma grej längre. Alltså. Och jag tror inte allihopa att det har att göra med att jag är äldre eller något sånt här. Jag hör inte längre, de gick och smällde det här. Och de det är bara riktiga bomber nu för tiden. Det är en old school grej det här. Bro. Det? Bomba brevlådor. Ljuger. Och han är uppkäftig i skolan, vi ska bomba hans brevlåda. Jag vet inte om Mölndal är det perfekta stället att vara i. Det är det ju inte, för det händer ju, förekommer ju brott i Mölndal. Nej, svär, bro. Ingenting. Jag uppväxt till Tynnered. Varje, alltså under nyår, det var alltid Svalar. Man kastade raketer alltså, där. Ja, va? Ingenting, bro. Svär, Svalar, fotbolls, innan fotbollet, vet när vi skulle till träningarna. Ja. Bussar, inne i Frölunda torg. Ingen som smäller. Toaletter. Okej, okay. Nej, ingenting i Mölndal. Papperskorg. Inget sånt. Det är en old school grej, det fanns förr, såklart, bro. Men inte nu längre. Jag tänkte att folk fortfarande gör det där. Jag vet om det jag kan hoppas vara inte det kommer tillbaka heller. Nej, bro, såklart inte. Men för det är inget bra så, men... Jag vet inte om det är 2024 hunddebatten eller det där, bro. Att man ska bara... Att man ska se om och se efter husdjuren där ute som... Framförallt man måste vara ute och rasta och gå promenader med.
Men jag svär, jag hör inget längre alltså. Sjukt. Alltså, kriminella handlingar är ju en grej, bro, där vi pratar om alltså explosioner och sånt. Det är ju en annan femma, men faktiskt ingenting som har med smällare att göra eller att någon har busat kring nyår. Så jag hoppas faktiskt att det där inte kommer tillbaka heller. Och att ni som är yngre som lyssnar på det här nu hör historien som min broder här delade med sig av. Det slutar aldrig bra. Nej. Slutar aldrig Nej, bra. Alltså, ett bus är ett bus, men konsekvenstänk är någonting vi alla måste ha. Mm. Bror, jag tror typ inte sånt här kommer leva längre. Vet du varför? Mm. För att vi är inne i en generation just nu där man håller sig hemma, bro, för det mesta. Man är inte ute och softar på samma sätt längre, bro. Allting har blivit teknologiskt, man är beroende av sin telefon och så vidare. Oh my god. Bro, vet du vad? Jag är tyvärr glad jag är född år 2000. Jag fick leva båda världarna. Faktiskt, den nya världen, den gamla världen. För ni är PSP-generationen, är ni gamla PSP. Det sjuka är också. Men ni är också MSN-generationen. Exakt, MSN. Ja. Jag hade MSN. För fan vad sjukt. Vad heter du? Jag tror jag kommer ihåg. Jag heter Rami Tantavi säkert. Armin_nice. Nice. Anja. Jag hade så här 30 konton också. Armin_nice. Nice. Nej, men bättre. De här... Till exempel när jag gick i så här, vad var det, typ trean, fyran, femman, där lågstadiet. Mm. Vi var ute och byggde kojor och sånt. Ja. Ni är den generationen som, alltså ni är de sista. Jag tror 01-erna, bro, jag tror typ 02 och 03 är. Nej, jag tror verkligen inte det. Jag tror det är bara just vi sista, från båda hållen. Man är ute och gör ingenting i generationen. Det är den. Man är bara ute på gårdarna. Men jag är sjukt man är ute 8 timmar en hel sommardag, bror. Det är oh den. My god, bror. Ni är den. Sommarna. Detta var när jag var kanske runt 13. Mm. Jag svär på allt. Jag var ute från när jag vaknade och spelade fotboll tills min farsa kom och hämtade mig från fotbollsplanen. 2013, fint år. För min farsa bodde i Briljant. Där uppe, du vet, där fotbollsplanen. Ja, jag vet vad Briljant är. Där det var, de som inte vet, det finns en fotbollsplan i alla fall. Mm. Det är inte gräs, inte så, det är bara mark. Mm. Och där kunde jag spela i hur många timmar som helst. Mm. Tills med alla vi var svartskalla där. Alla från gården där kom ut dit. Samma sak, fotbollsplanen där nere där vid Grevegård. Den konstgräsen där. Där också träffar jättemycket vänner, nya vänner och lärde känna folk där. Mm. Folk, det är inte så nu för tiden. Folk lär känna varandra genom sociala medier. Nej, det är ju teknologiskt idag. Det är bara teknologiskt idag. Och jag, bror, jag svär, det har funnits perioder där jag bara är trött på det. Men jag önskar att jag inte hade sociala medier. Jag önskar att jag inte hade de här grejerna. Men sen också, med vad finns... podden. Man, det är men den. Sen också, vad finns det att göra nu? Det finns ingenting att göra. Nej, vi kan ju gå tillbaka till hur det var innan ju. Men vi var unga då också, men sen den tiden, nu snackar jag som att jag är 30, men den tiden, det var en helt annat alltså. Det var något annat. Som streamandet, det var något annat 3 år sedan. Mm. 2 år sedan. Mm. Nej, men den här historien med smällare, jag har faktiskt väntat ganska länge på att berätta. Jag vill att det ska vara på rätt tillfälle att berätta det. Och detta, jag känner bara att det var ändå dags att berätta om det. Jag fick in den i samband med ett budskap också, tänker du. Ja, det är det viktigaste. Att det är så. Vi kommer från gatan där vi växte upp. Mm. Och det är sånt som förekommer där också. Mm. Men till er som kollar, det finns konsekvenser i allt man gör. Det ger en kick att göra de här grejerna, bror. Men konsekvenstänk, det är inte många som har det. Speciellt när man kommer från områden som är så som de är. Mm. Där... man har en familjesituation hemma som inte är helt 100. Och då ska det där fungera ihop med skolmiljön som säkert är kaos också. Och på det har en umgängeskrets som är totalt kaos också. Det är därför jag är så glad att fotbollen har funnits i mitt liv. Att man hade någonting som gav en som glädje och tog en ifrån de här grejerna. De grejerna, för att utan fotbollen hade jag säkert också hamnat i sånt alltså. Men sen finns det exempel på folk som faktiskt har haft... de här problemen som vi pratade om, de har haft en sport eller någon form av hobby som inte är relaterad, men inte kunde ta sig ur det, bror. Det finns, jag ska vid något tillfälle prata om de fotbollsspelare i ung ålder jag har fått se med åren, eftersom det här är, när slutade jag spela fotboll? 2003 någonstans, jag började döma 2004. Sedan 2004 så har jag sett så många olika människor spela fotboll. Mm. För 2004 började jag döma fram till 2013. Då hade jag 2009 redan blivit tränare. Aha. Så att det överlappade varandra, bror. Så jag har varit verksam inom fotboll i 20 år är det nu, bror.
Så här, tänk hur många människor jag har fått se spela fotboll. Ja. Se. För när jag dömde, jag såg ju de spela också. Det finns ett exempel på en ung kille som idag är snart 30 år. Han är uppvuxen i ett område som är socialt utsatt i Göteborg. Jag kommer inte nämna varken hans namn eller vart. Det här var en av de absolut största talangerna jag har sett i hela mitt liv. Med mina egna ögon. Jag har aldrig sett något liknande i hela mitt liv. Vad den här killen gjorde med fotboll. Det var som att se Eden Hazard på toppnivå i Chelsea, bror, i ung ålder. Han gjorde precis vad han ville. Och han är en av många människor vi har haft som har idrottat. Som tyvärr har hamnat fel i samhället och åkt på fängelsestraff till exempel. Vi ska inte nämna namn eller sånt. Vilket jag hade velat göra för att det här var en så... Alltså jag säger till dig, bror, du vet, när du ser någon som har bollen vid fötterna, bror. Och han här du ser bara, det är bara så här, det är menat att han måste bli något, bror. Men det gick inte. Det är så många som är här också. Men folk som jag har spelat med. Jag tänkte, wow, han här är något annat. Psyket fanns inte, bror, tyvärr. Det finns ett exempel. Jag dömer dem på deras hemmaplan i U17 Allsvenskan. De möter Älvsjö AIK, inte shoutout Pavel. Och han... Får bollen på... Nej, han vinner bollen på sin vänsterkant. Han var vänsterytter, högfotad, kunde vika in. Hazard, jag ser till dig, Hazard, exakt. Han vinner bollen av motståndarlagets lagkapten. Lagkapten tyckte att han skulle ha frispark. Men han tog bollen, löper. Alltså, han är redan förbi. Lagkapten tar sig tillbaka. Jag drar en sax. Jag flyger in, blåser frispark. Jag har gult kort i min hand redan. Han har redan hunnit ställa sig upp när han blev klippt. Ta tag i lagkapten och strypa honom. Och det stod 1-1. Och spotta på han i ansiktet. Vad sjukt. Ja, på tal om det där. Grejen var bara, vänta, jag ska bara berätta färdigt. Ja. Grejen var bara att jag som huvuddomare, om det är några av spelarna i Göteborgsområdet jag har haft att göra med, vet att jag hade alltid respekt av alla spelarna. Mm. Det var aldrig någon som ville fucka med mig. Ja, det är så. Så att han var en, bror, den här killen, han, vad ska man säga, socialt, det var som det var, bror. Han var inte lätt att hantera. Men jag var en av dem som kunde säga till han, bror, vad fan sysslar du med, mannen? Så jag kom ihåg när jag gav han det här ruttet. Jag la ut med dig, sa jag. Han sa ingenting. Det är en annan domare. Han säger. Ja. Är du med? Jag har varit med i fotbollsmatcher. Igen, vi svartskallar hela laget som jag har växt upp med. Bro, det kunde varit matcher. Bråk. Det var som att... Okej, idag antingen blir det bråk eller så blir det ett bråk. Mm. Beroende på hur resultatet är. Äkta apelsinplans konstgräs också, känns det som. Äkta apelsinplan. Alltid bråk där, bror. Jag svär, alltså det kunde varit... Folk började bara beva mot varandra. Så här, vi mötte alltid mycket svenskar. När vi mötte dem, det var så här Hovås, barn, Näset. Mm. Inte Näset, Näset är blandat, men de här Hovås och dem. Och Mölndal, där vi Mölndal. I alla fall. Hovås Billdal, mannen. Alltså, den föreningen, Hovås Billdal. Det kan vara de mest uppkäftiga människorna jag har haft att göra med. Alltså, oavsett ålder, mannen. De ska alltid köta mot en och alltid vara jobbiga. Ja, fortsätt. I alla fall, men det var flera gånger alltså, där... Bara någonting kunde hända under matchen. Du vet de här svenskarna, du kan säga din mamma typ. Och hör en svartskalle, en svensk säga din mamma, det är kört. Det, det spelar ingen roll om det är svensk eller inte, men ofta så brukar det vara svenskar. Som sa din mamma till en svartskalle i vårt lag. Typ en arab eller någon kurd eller någon somalier eller någonting. En utlänning, va? En utlänning. Det var inte så här, säga någonting tillbaka. Nej, det var direkt, ta tag i, börja slåss, börja veva. Och du vet, det var så här. Till och med de som satt i bänken, alla sprang in på plan också. Och de sa, domarna vet inte vad de ska göra. Nej, fattar du? Det blir så här. Men ja. Det är annorlunda idag, ska jag säga till dig. Det är annorlunda idag. Göteborgs fotboll är jätteannorlunda idag. Mm. Det finns ett fair play-system som har gjort att lagen straffas. Ja, det är så. Poäng, på riktigt? De räknar poäng som blir minuspoäng då. Alltså, inte minuspoäng tabellen. I tabell, utan det är ett system som är baserat på hur man beter sig i form av gula kort. Kort på bänken, kort till ledare på bänken. Röda kort i form av målchansutvisning, alltså friläge. Direkt rött kort eller två gula som blir lindrig utvisning. Två gula som blir rött då. Och allt det här samlas ihop i ett snittpoäng. Och snittpoänget är 3,5 fair play-poäng vår eller höst. Går man över den, då blir det bötfällningsmöte på förbundet där du får ajabaja på dig. Från och med i år kommer det bli annorlunda, vilket jag ska berätta om vid ett senare tillfälle. Om vad det är annorlunda idag. Det är nu idag, det är den här mannen. Man vågar inte säga något längre, bror. Är du med? Man åker Jag minns är att... Man åker på den galet, alltså. Det enda jag minns är att
ifall man fick rött kort eller typ svordomar på plan fick man typ böter på en röding. Nolltoleransregeln infördes 2007, bro. Det var den, det var, jag minns det som igår. Ja, det var det enda som fanns på den tiden. För säsongen 2007 när vi dömde, när nolltoleransregeln infördes i Göteborgs fotbollsförbund, Göteborg var först med den i hela Sverige. Alltså det var verkligen så fort någon sa fan gult kort. Så fort beror, alltså... Men bror, du kan inte spela fotboll. Vi, Rami, vi gick runt och letade om någon sa fan, istället för att döma matcherna. Varför? Om någon sa FITTA, direkt rött, hej då. H-unge, direkt rött, hej då. Ja, för att skapa ett bättre matchklimat. Jag är inte fan, eller typ när man missar en situation. Det beror på vilken situation var det den, för vi domare var också sådana, men mannen, det är känslosport ju. Ja. Det är klart, om någon missar ett... Bror, om någon sköt utanför ett läge, ropar fan, så det hörs det hela plan. Gult kort direkt. Men vet du vad jag hatar? Det var det jag sa, det är den. Vet du vad jag hatar mest? Och allt jag har hatat. Det här, gult kort, 5 minuter ut. Varför? Oh my god! Det finns ingenting värre. Korttidsutvisning, alltså den är så, alltså det är det hemskt. Såhär, gult kort, jag fattar, gult kort, lämna mig i fred. Alltså du har gett mig en varning, okej, okay, gult kort, ja, låt mig spela matchen. Får jag rött kort, skicka ut mig. Ey, korttidsutvisningarna när man det tränar de här. Det finns inget värre. Alltså det är det hemskaste. 5 minuter ut för någonting som domaren dessutom kunde misstolka också, eller missbedöma. Ja, exakt. Är du med? Du sa fan, men domaren, va? Nej, jag sa inte alls det. Jo, jag hörde någon säga, jag la ut. Alltså, man bara... Och så kommer jag inte göra någonting. Nej, man, så du spelar med 10 man i 5 minuter. Bro, du kommer få igång på 5 minuter, vet du mycket? Du kommer, carried away avsnittet, bror, du kommer få igång med, mannen. Prata inte om det här korttidsutvisningen. Hemskaste, ja, det är bland det hemskaste jag varit med om hela alltid, mitt liv. Jag var extra försiktig när jag spelade fotboll den tiden. Jag hatade det. För att, speciellt, jag spelade på mycket olika positioner. Jag skulle spela högrytter, vänsterback... Mittback ibland, men jag var ganska liten, så det var inte så ofta. Höger ytterback, vänster ytterback. Sådana positioner där du behöver kunna använda din, alltså typ, alltså dra lite och använda fysisk kontakt för att kunna vinna bollen i vissa situationer. Och då säger jag, kunde inte göra det, för jag vet inte riskera laget 5 minuter, 10 man. Ta bort en eller, nu det är, som sagt, det är nya tider, det kommer komma en liten grej inför. Men är det fortfarande det gula kort 5 minuter? Nej, jag vet inte, jag har inte varit ungdomstränare på 13-15 framförallt, då det är... Kan ni kommentera det i kommentarsfältet? Är det fortfarande bra. På YouTube? Är det fortfarande 5 minuters timeout utvisning om man får gult kort? Ja väl, du som är 14, bro, är det fortfarande... Ja, man spelar med, för den tiden man spelar fortfarande med 11 pers. Det var, jag vet inte hur det är nu, men vad är det? Pavel är inte 14 längre, jag vill vara idrottare. Shoutout Pavel. Nej, men vi spelade på 11 manna, minns jag också. 11 manna. Arteta. Det var 11 manna plan. Det är andra tider. Inte 11 manna plan, 11 manna mål. Det är andra tider. Vilken 11 manna? Det jag börjar med, upp till 13 års ålder, du får inte vinna en match, bror. Och nej, nu kommer jag göra en arg. Jag kommer göra en jättearg nu. Men jag snackar om förr i tiden, vad menar du? Idag. Du vet att 13-åringar, upp till 13 års ålder, resultat räknas inte. Och jag kommer göra en arg, och jag kommer göra så arg. Rami, för er som inte vet, är så tävlingsriktad. Han älskar att vinna, älskar tävling. Oh my god. Sveriges fotbollsförbund bestämde för ett par år sedan att upp till 11 års ålder så ska... Alla matcher som spelas upp dit, ljuger. Bara resultatlösa. Man räknar mål, men ingen vinner. De har höjt det till 13 års ålder. Från och med... Vänta, det är 13! Du ljuger! Till 13! Från och med förra eller förra året tror jag det var. Bror! Kuppen. Det var det roligaste jag hade när man vann och förlorade matchen när jag var 13-12. Alltså, lyssna på det här. Kuppen, du får en medalj eller ett diplom. Oavsett vad. Ja. Du spelar plats. Varför tror du jag har 2 medaljer hemma? Du spelar en tredje plats och en vad var det där? En som är tredje plats, för vi kom trea i den turneringen. Och resten var vi bajs, vi var katastrof. Okej, okay? Göteholm, vi var kaos den tiden. Jag spelade i Göteholm 2010, 11, 12, 13 kanske. Den tiden, 12, ja. Och den tiden vi var inte bra, vi var massa svartskallar som spelade fotboll och vi spelade knappt turneringen. När vi väl spelade turneringen, vi spelade inomhus, vi kom trea. Och jag fick min medalj. Till idag jag är tvärstolt över den. Okej? Okay? Jag kom till det. Jag är tvärstolt. Till idag den ligger hos mig. Kupper som är sanktionerade. Det är klart som man vill vinna matcher. Va? Kupper som är sanktionerade utav Svenska fotbollsförbundet eller beroende på vilket distrikt man befinner sig i, som är sanktionerade utav det distriktet, har inte okay, rätt. Blah, blah, har blah, inte, blah, blah. Bro is yapping. Har what the fuck? Vad var det där för ord? Jag svär på allt. Jag fattar inte ett enda ord du sa. Bro is yapping. Bro is yapping alltså. Vad var det där för sig där? Jag ber sig det igen. Kupper som är sanktionerade utav Svenska fotbollsförbundet eller beroende på det distriktet man tillhör, som här då Göteborgs fotbollsförbund,
har inte rätt att utse en vinnare utan man spelar placeringsmatch. Bro, du lät, vet du vad det lät som? Det lät Wikipedia, Google. Ja, det är faktiskt Wikipedia. Och ni får rätta mig om jag har fel. Vad betyder, vad betyder de? Sanktionera, det är att det är fotbollsunion som bestämmer. Okej, det fanns mer ord. Det är under fotbollsunions regler kuppen genomförs. Det vill säga att om man inte arrangerar en kupp som har med förbundet att göra, då kan man utse en vinnare. Eller förlorare, eller 1, 2, 3 och medalj. God. Fattar du? Okay, upp till 13 års ålder kommer Arjan inte vinna en kupp. Han spelade Fesbergs Lucia-kupp. Var det så det är ingen final? Nej. Nu är Arjan 5 i och för sig, men för de ska ju inte vinna. Det är ju logiskt, bro. De är ändå 5. Okay, men att från sjumanna inte kunna vinna, det är sjukt. Sjumanna i tvärkul också. Det gick ju jättebra för svenska herrlaget i den här, vad heter det? I det här EM-kvalet som vi hade nyss. Eller hur, bror? Vadå? Kommer du ihåg EM-kvalet som kommer du ihåg Belgien, vad Belgien gjorde med Sverige i höstas, bro? Nu på Strawberry Arena som den heter idag. Ittematchen avbröts. Ja, i september. Nej, bro, inte borta matchen, hemmamatchen. Hemmamatchen, ja. I september tror jag det var. Jag kommer inte ihåg matchen. De fick den, bro. Ja. Var det 4-1 eller 4-0? Och jag löp en snäpp och skrev, så går det när man inte får vinna i ung ålder, bro. Då vinner man inte när man blir äldre. Okej, okay, helt ärligt. Jag skrev såhär, fotbollsförbundet fick som de ville, bro. Ingen man. Svenska fotbollsförbundet, vill vi ha spelare som Isak igen, som Zlatan? Vill vi ha det eller vill vi inte ha det? Nej, tyvärr, för han höll sig inte inom ramarna, va? Man scoutar inte spelare med 15-16, jo det också, men 13, det är då du hittar, okej, det här killen, 13 år och han gör det här. Mm. Han 12 och han gör detta, han är 11 och han gör det här. Mm. Okej, skicka honom till IFK Göteborg. Messi åkte till Barcelona i 13 års ålder, by the way. Är du med? Exakt. Det är ju så. Det är den tiden man hittar... Kul när man inte får vinna kuppen, bro. Det är den tiden man hittar riktig talang och riktiga fotbollsspelare. Allt är annorlunda. Kommer du ihåg vad elitlägret... Fan vad tråkigt. Nej, det var riktigt tråkigt faktiskt. Kommer du ihåg vad elitlägret var när man var 15? Elitlägret. Jag minns ett läger som vi spelar. Jag vet inte. Elitlägret är... Jag tror inte du har varit med på det, för då hade du vetat om. Elitlägret är när alla distrikt möter varandra. I Halmstad brukar den genomföras. Jag vet inte om den genomförs där idag. Vad heter den, sa du? Elitlägret. Det är alla distrikt. Inte stadslaget? Jo, alla stadslag. Ja, men jag var med i stadslaget. Var du med i elitlägret när du var 15 år, mannen? Vänta. Du slutade la för fan när du var 14, eller? Bro is not yapping, bro is fucking lying, mannen. Men bro, det här är zonlaget, bro. Vad fan är skillnaden? Visst upp. Så det här är spelarlyftet. Spelarlyftet är zonlaget. Zonlaget var under stadslaget, bro. Stadslaget var A-laget legit i den åldern, bro. Zonlaget var... Du som har tränat på väldigt bra, Rami, kan ju vara med i zonlaget, va? Nej. Han ljuger. Jag var så bra så att... Hitta, hallå! Han ljuger för en zonlagstränare som själv hade ett zonlag, bro. Bro, jag hade ju zonlag... Jag hade Södra Göteborgs zonlag själv, man. 99. Alltså. Göteborgs fotbollsförbund. Hej, 99 i FIF. Shoutout Eddan och gänget. Ni vet själva. Kommer ni ihåg när vi var i Kållerits IP? Det var vi hade en spelare utav Fesberg. Resten var ren Fesberg själv. Vad är skillnaden nu? Berätta. Så stadslagen, de som inte är zonlag utan ett steg upp, möter varandra. Varenda scout i hela Europa är där. Aha, men okay? Vänta, nej. Och landslagets tränare är där. Jaha, du menar den? Ajajaja. Han tar ju ut sin första trupp till Bosen där. Mm. Vad heter elitlägret idag? Åh, du är inte beredd. Utbildningslägret för 15-åringar. Okej, så den här då? Det är en spelare från varje lag? Nej, det kan vara flera, bro. Jag hade 15 av 16 från mitt P99-lag i mitt sista zonlag. Nej, vi hade en från mitt lag och det var jag. Ja, nej, men bror, alltså, det var säkert konkurrenskraftigt ju. P99, södra laget, det var helt dött, man. Vad ska jag ta ut? Med all respekt för alla ni som är födda 99 som ville bli något när ni var 16 framförallt. Men absolut inte att ni från Mossen och Guldeden och sånt här skulle ta en plats i södra zonlaget. Finns ju inte en chans. Jag tror det var två från Dalen, resten var 99 från FIF. Och ni vet själva, jag rullar med sen dag ett. Ni vet själva. Jag är ingen annan man snackar om, men okej. Okay. Nej, fällan! Ja, ni vet säkert vad... Ja, fällan, nej! Idag, bror, du vet att det är stor 9 man till typ 14 års ålder, vet du va? Det är inte 11 man direkt när man blir 13. Nej, bro. Va? Jag han har med mina 03. Shoutout ÖIS 03, never forget. Varför har man inte 11 man direkt då? För de bedömer att med en förkortad plan som är målområdet till målområdet, inte straffområdet, utan linjen inne i straffområdet. Med 11 man mål för de äldsta. Sen går den straffområdet, 11 man mål. Straffområdet, så det är allt 11-manna mål de spelar. Och 7-manna mål, straffområdet till straffområde. Och sen är det på halvplan. Jag önskar att jag måste hämta en tavla till det här. Alltså. Måste hämta en taktiktavla. Vet du, underrättsplan? Där spelade vi hela planen. Mm, exakt. När vi var... Säg det, som du var inne på i början. På, det är inte på så det, längre. Du, som du var inne på i början på det avsnittet. Du är den sista generationen som var den, bro. Ni hade 11-manna i 13 års ålder.
Ni hade 11 manna. Hade vi det? Ja, det hade ni. 7 manna tills ni var 12, 11 manna 13. Inte 13. Jo, det måste ni haft. 0-0, nej, jo, ni måste haft det. Jag tror ni är sista, för 0-1-erna. 11 manna mål, ja. Men inte 11 manna plan. Vi hade så här... Förkortad, ja, då hade ni förkortad. Först hade vi förkortat till mållinjen, eller vad du sa. Vad heter det? Jo, förkortad plan hade jag med 98 också. Det stämmer, men ni hade 11 manna mål, det hade ni. Exakt, men sen när jag var 15, då hade vi hela plan. Förkortad plan heter det. Ja, men sen hade vi hela plan. De sätter två röda koner. Låt oss säga sjumannaplan är halva planen nu. Mm. Från långlinje till långlinje. Ja. Tänk att man sätter två röda koner på varsin planhalva. Där typ vi säger ett straffområde ska finnas. Fast på kanterna då. Den kallas för retreat line. Vet du vad det är? Mm. När motståndarlagets målvakt har bollen i handen. Dina anfallare ska backa till retreat line innan man får sätta press. För att motståndarna ska få passa igång bollen. I eget straffområde. Ja, men vi pratar om småbarn i och för sig. Ja. Vi pratar om 11-åringar. Men någonstans kan man ju väl i den åldern ha kunnat träna på speluppbyggnad så att man kan spela sig igenom. Ja. Men ja. Men, ja vi vill inte ha nya Zlatans, nya Ljungberg. Isak, och nya Dejan som har vunnit svenska guldbollen nu. 2 år i rad har ju Dejan gjort. Kära Dejan, du kommer ändå inte lyssna på det avsnittet. Men tung är du. Vi vill inte ha sådana. Nej. Bro, vi vill ha... Fakt, man. Vet du vad vi vill ha? Vi vill ha Gustav Svensson, Sebastian Eriksson, bror. Vi vill ha Mattias Bjärsmyr, vill vi ha. Ja? Magnus Ölme Johansson. Jag berättar varenda gubbe i hela Blåvitts legendelva. Men det är de vi vill ha. Sparka långt, bror. Sparka långt. Vet du vad det Blåvitt jag... Vet du vad det IFK Göteborg-laget hade på 2000-talet som jag växte upp i för rutin? När det var avspark, Bengt Andersson stod i mål, bror. Bengt Andersson, god gubbe. Spelade tills han var 41-42. Han skulle slå insparken så långt att Gustav Andersson som var på topp skulle bli fri. Han gjorde 2 assist säsongen 2000. Va? 2000 eller 2001. Sånt Alisson-grejer typ? Ja, men typ den, ja. Proclubs, bro. Alla springer upp på linje fyrkant. Ja. Säsongen 2000, bro. Det året du föddes. Du missade grejer, bro, såklart. Mm. 5 lag i Göteborg var med i Allsvenskan. ÖIS, GAIS, IFK, Häcken, Frölunda. 5 lag. Det var 30. Var Frölunda också den tiden? Frölunda var brutala på Rudalen där och då, bro. När Rudalen var gräs, bro. Det där var grejer, mannen. Ja, bror. Vi kommer komma till det där i ett annat avsnitt, bror. Tid. Ja, tid. Vi kan gå några minuter till. Alltså. Mm. Ja, fan vad kul ändå. Jag har haft fett kul att spela in detta. Alltså. Jag älskar det. Jag önskar vi kunde spela in ett sånt här varje dag. När vi ändå snackat om unga ungdomslag. Jag vill stor shoutout till Jeff Wester och Göteholm. Det är mina 2 klass lag som jag spelat i Göteborg. Alla gamla stadsvallen. Ja. Nej. Det var på gruset ni spelade då antar jag, va? Var ni på gräset någonting? Ja, ni var på gräset. Ja, var på gräset. Och sen var det mycket grus när vi tränade. Var ni uppe i gamla stadsvallen någonting där uppe? Där uppe, den inomhusen. Ja, vi hade cup där. Inte cup, vi hade sån typ man kunde gå dit när man spelade. Det var så här typ ett lov typ. Man kunde spela där. Ah, okay. Ja, okej. Standard. Sportloven och det. Ja. Sportlov och sånt. Standard. Ja, fett kul. Nej, så stor kära till Göteholm är tvärbra nu. De vann Gotia och sånt. De vann Gotia. Jag var där och såg... Kära till Göteholm, man. Jag var där och såg kvartsfinal, semi och final faktiskt. Oh, fett. På det här laget nu. Men tränaren har lämnat. Han gjort det? Han lämnade. Huvudtränaren gick till Lindome. Mm-hmm. Assisterande tränaren, ingen aning vad de gick väl till Frölunda tror jag det var. Ja. Huvudtränaren Adam Reggiani, han gick till Lindome. Han tog över Lindomes A-lag. Ja, och nu har vi spelat in i en timme. Det kommer säkert bli typ 58 minuter. Mm. Men... Jag funderar, ska vi avrunda den här och fortsätta i nästa avsnitt? Det ska vi jättemycket. Och jag hoppas så att vi är tillräckligt friska så vi kan spela in den nästa vecka igen. Så slipper vi stop yapping, för menar, så vi inte bara yappar bara mer och tar er tid. Svenska fotboll har sanktionerat ut. Nej, ni har en hater nu i alla fall. Svenska förbundskaptenen tänkte jag säga. Laget, vi måste sluta med det där med att ingen får vinster och sånt. Kom igen, men vi vill ha... Till våra lyssnare... ett jättestort tack för uppmärksamheten från avsnitt 1. Dela, sprid, följ kontot på Instagram. Thanks. Just det. Ett år senare på Instagram har vi skapat ett konto. Och ni som lyssnar på Spotify och podcast och Soundcloud och sånt som inte har ljud. Så vill jag tacka er också. Ni får jättegärna lägga en sån rating. Mm. Rata och skriva recension vad ni tyckte om avsnittet. Och igen, det här är början. Vi försöker bli bättre såklart. Och det kommer inte bli... Det kommer ta tid innan vi kommer in i det. Ja, 100%. Fortsätt betygsätta avsnitten också. Det uppskattas. Ja. För då får vi också en bedömning på vad ni tycker om det verkligen. Det uppskattas jättemycket. Och, klass in i. Precis. Och på den här podcasten, Apple-appen, så kan man skriva det man tycker också. Mm. Och ni på YouTube, kommentera också i kommentarsfältet. Mm. Eller om ni har några speciella saker ni vill höra och snacka om, skicka ett DM till oss på Instagram.
ett år senare eller till våra privata konton. Ja, fram in i DM allihopa. In i DM, skriv till oss vad ni vill höra, vad ni vill, ifall det är något speciellt ämne ni vill att vi ska snacka om. Vi är öppna för förslag, alltså 100%. Mm. Vill bara säga tack så mycket för att ni har kollat. Tack för idag, broder. Vi kör igen. Bäst är ni. Snart. Jonne! Vi har börjat bli lite friska nu igen också. Vi har börjat bli friska nu så vi kan vara mer aktiva. Ja, bro. Vi löser det. I alla fall. Tack så mycket för att ni har kollat. Tack för idag. Likea, subba på YouTube och lämna recensioner, ratings och sånt. Vem är snyggingen? Hej då!